Ikväll har jag haft det bra. Jag har ätit en timme sen, en god natt. Och så har jag varit på pinsjuken idag och kopplat av. Och fixat mina saker. Att man kan, ja, att man kan göra sådana sysselsättningar. En daglig verksamhet som jag gör på Örebro kommun. Och det går bra. Och jag trivs på kyrkan. Det gör jag säkert. Och hoppas om ni tycker om mina bilder på min Instagram eller på YouTube. Hoppas om ni tycker att det är helt okej. Och jag kan fortsätta framöver och fixa lite mer sådana saker. Om ni vill. Så kan ni se vad jag gör. Eller ja, om det är kort eller långt. Det är olika. Men hoppas om ni vill följa mig såret framöver. På mina bilder på Suvan. www.webbesu.se. Eller på min hemsida www.supernorin.se. Och hoppas om vi kan att vi ska få bort den här corona. Och hoppas om vi håller längre. Inte kort, men längre sikt kan man säga. I klartext. Hoppas om ni har en fin kväll och har det så bra. Vi är snart, har vi helg. Så att koppla av riktigt noga nu. Ta en kopp te eller en kopp kaffe. Och nu går du på filmer. Och koppla av helt. Och kom ihåg en sak. Jag finns ute om en närort.